Jesus sa: Hjälparen, den heliga anden, som Fadern ska sända i mitt namn. Han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Heliga Gud, du heliga ande. Du blåser omkring oss och andas genom oss som du andas genom allt. Du ger träden växtkraft och blommorna liv och skönhet. Genom våra sinnen kan vi andas din frid och försöka släppa oron och rädslan. Vi ber att du stärker alla goda krafter på vår jord. Särskilt behövs det i Israel och Palestina så som det är där nu. Jag kom heliga fredens ande och skapa nytt mod i oss människor för rättvisa och ömsesidiga relationer. Gör världen helare och tryggare. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds den treeniges namn. Amen.